Rörliga räntor är räntor som följer marknaden. Och här kommer jag att presentera Euribor-räntan. Prime-räntan tar jag upp i ett annat videoklipp. Euribor-räntan bestäms av ett antal banker inom EU. Och det utgår ifrån hur marknaden ser ut och hur marknaden antas utvecklas. Vid goda tider är räntan högre, vid sämre tider är räntan lägre. När du tar ett lån så kan du binda lånet till en månads Euribor, 3 månaders Euribor eller 12 månaders Euribor. Det här beror på hur ofta du vill att räntan justeras eller hur ofta du vill att räntan ändras. Du kan välja att ändra räntan en gång per månad, var tredje månad eller en gång per år. På Finlands Banks hemsida hittar du Euribor-räntorna. En månads Euribor är ungefär 0,12%. 3 månaders Euribor är ungefär 0,22% och 12 månaders Euribor är ungefär 0,54%. När du valt din rörliga ränta så kommer banken att räkna ut din totala ränta eller den effektiva årsräntan som den också kallas. Här ingår styrräntan plus rörliga räntan och plus bankens egna avgifter. Och då kan vi landa på en slutlig ränta på 1,8% eller också högre än det, kanske till och med 2,5%. Annat som påverkar räntorna kommer vi att jobba med i ett projektarbete.